I låda 5 kikar vi lite på animeringar. Tycka vad man vill om animeringar, men det är en sak som har gjort jQuery väldigt, väldigt populärt. Och visst ser det mycket roligare ut när det händer lite mjuka saker, fejda ut eller slida ut. Man kan ju göra det här på kanske inte jätteroliga sätt också, men rätt sätt så kan det förhöja en webbsida. Här har vi en bild som kan fejdas ut och in. Här har vi en bild som kan slidas ut och in. Och exemplet som säger, det ger en liten mini-introduktion till hur jQuery hanterar grundläggande animeringar.